Och jag älskar att starta spelet på det här sättet. Precis bakom alla träd, växter och allting. Jag kan inte ha mer saker framför kameran just nu. Så sist så träffade vi en jävla konstig snubbe mitt på stranden som hade hittat en titan och en relik. Så vi gick och hämtade reliken åt honom. Och då visade han oss hur vi kunde åka till en annan ö. Och nu har vi åkt till en annan ö. Så det här är fortsättningen på den helt enkelt. Och jag tror att vi kan kolla in kartan här, ja, exakt. Här har vi till och med våra missions som jag har aldrig sett någonsin innan. I alla fall, här är vi våran karta. Det där lilla grejen där var våran första ö. Och jag tänkte att alla de här rutorna här var fler öar. Men jag ser ju nu att det inte är fallet. Vi är på en helt ny ö och vi ska ta och hugga ner ett sånt här trä. För jag vill se vad det här jävla blåa grejen är. Jag vet att den skapar vatten. Men just i detta fallet, så precis där den här är, så ser den inte ut att skapa vatten. Så jag är nyfiken. Kommer den skapa vatten om vi hugger ner den? Vad kan jag göra med den? Kan jag bygga upp den? Borde jag haft med min workbench? Vem vet? Åh, jag fick kristallen först. Inventory full. Crap. Så vi har en blue crystal. Oh, vi kan ta oss en liten sån här bara för där. Ja, men tre råttor. Skojar de, eller? Oh my god, det hände en sån grejen. Vad är det för någonting? Vi har massor treasure maps. Ska vi ta och kolla på de här? Det finns ett treasure map på den här ön. Så vi har ett mål nu helt enkelt. Vi ska gå på en treasure hunt. Men vi vill också kolla vad som finns. Typ det här. Oh my god, den gjord av grön skit. Den kastar grejer. Vad håller den på med? Och du förstör hyddan och grejer där borta, eller? Oh my god, vänta, är det där den visar kartan? Hur fan ska jag veta vad jag är någonstans här? Ja, jag tror det där är den delen. Varför är det ett frågetecken på de här stenarna? Vad heter tussel? Vänta, alla är David. Ja, alla är David. Punch of the turtle titan. When used will summon the turtle titan to fight you. Must be used near an active titan cage arena to work. Oh my god, den vill jag inte ha. Jag vill inte summon en titan snubben nu. Oh my god, vad är det? Är bara en slime eller? Det är bokstavligen bara en slime. Och vi har ingen damage. Oh, den skadar oss jättemycket. Spring till staden. Jävlar vilken stad det är. Titan Gates Power. Oh my god, är det fiender och skit här? Här ska man lägga den här grejen förmodligen. Okej, så vi hade kunnat döda en titan här om vi vill. Så de vill att vi ska hälla vatten i den för att öppna templet förmodligen. Och så vill man ha den där grejen. Så det här templet är egentligen inte riktigt till för oss, I guess. Whoa! Oh, hej! Jennifer! Hello, I don't get many visitors out this way. What can I do for you? Han vill fånga in de titanserna som går runt alla städer helt enkelt. Och han vill att jag ska hjälpa honom. Och eftersom jag är här och jag har, tror inte jag har pengar nog för hemresan, så är det väl lika bra att hjälpa den där jäveln. Jag älskar ju han har byggt det här staketet, by the way. Det är väldigt fint han har byggt det här staketet. Jag tror inte den här riktigt ska vara här. Men ska jag vara ärlig, det staketet där nere sitter bokstavligen på snedden det här. Nu när vi har fått ett uppdrag för detta så måste vi faktiskt gå och leta efter den där snubben som han sa kunde mer om det här stället. I en liten by här nere som vi ser på kartan. Hej! Vet du saker eller? Du har också placerat din by på ett jättebra ställe på kanten av en vägg. Där det till och med brinner inuti väggen. Who are you? That shoe sent you her? De ser exakt läran ut by the way. Han här som kan allting om den här konchgrejen säger bara att... Ja, det finns vid en graveyard och det finns bara en graveyard på det här stället. Och det var den vi var vid precis. Så kan vi hämta väl den här konchen då? Men de får ta hand om den titansnubben. Take off. Så, hej då. Nice. Jag har alltid upp. Varför går han in i dörrväggen? Den här workbench, går den att använda? Nej, kan använda hans workbench. Hey, come back once you have the conch. We have more work to do. We'll try. Det är den jag har, eller? Ska jag gå till han andra snubben? För han ville ju se den typ. Han verkar vara den som vill se den här conchen först. Han verkar ha the consciousness. Did you find the conch you were searching for? Yes. Jag kan sälja saker till honom. Let's go. Okej, hur mycket kan jag sälja dem här för? Jag har lite för mycket kött just nu ändå. Så, sälj. Tack så mycket. Nu kan jag köpa waterboard av honom. Det behöver jag faktiskt. Sälj kanonkulor. 26 spänn för kanonkulor. Oh my god, vi behöver inga kanonkulor. Hej, vart är du någonstans? Där är du, hej. Mission.
Oh, what's that? You were sent by my brother to show me something. Vi snackade innan, du borde komma ihåg. I alla fall skitsamma. A titan relic, I have seen one of those before. They unlock things around stone ruins. This is pivotal to my research of the ruins. Du har bokstavligen bott här och gjort research. Och du har inte sett att det finns en graveyard. Bokstavligen bara 50 meter åt sidan. Alltså han är ju dum i huvudet här snubben. There are other symbols around the place that might hold clues to the puzzle. Så helt enkelt det han säger till mig att lägga vatten den här. För det är inte jättesvårt att lista ut det helt ärligt. Om det är en vattensymbol i ett litet hål. Där han säger att jag ska placera någonting. Alltså, the gate will trap a summoning titan in, not allowing it to escape. Oh, är det en trap gör? Jag trodde det var en dörr som gjorde sånt. Jag tänker mig att vi tar och bygger en workbench igen. Och tar och skaffar lite bottles of water och slänger in den här. Oh my god, skrämmigt sådär. Vem är det här? What? Det är år. Jag kan slå den här. Oh my god, jag har inte kunnat slå någonting innan. I stenväg. Oh my god, det här kommer ta så lång tid. Oh, fast man får sten. Let's go. Jag har varit så stenberoende. Alltså att det är helt sinnessjukt. Och jag har inte haft någonstans att ha min sten. Och allting behöver sten också. Så vi måste verkligen skaffa bättre yxa eller någonting sånt för att hugga ännu min sten. Så jag antar att den här ön kommer bli vårt hem en liten stund. Oh, det finns massa små stenar här borta. Undrar om de går slå. Let's go! Sten som går ännu lättare än sten att hugga ner. Åh, det ser så nice ut med vattnet. Okej, vi går inte dit. Okej, builder's bench. Let's go. Vad mer kan vi göra av sten? En stone axe. Let's go, den gör vi direkt. En iron axe. Den kan vi göra med... mer iron, om vi bara hugger mer iron. Vi borde egentligen ha den vid den andra snubben på andra sidan. För då kan vi sälja grejer till den snubben också. Samtidigt. Så jag tror jag tar och gör det. Jag förflyttar mig. Här tänkte jag att vi tar och bygger upp läger. Här har vi seaweed. Vi har de där röda korallerna. Vi har den här snubben vi kan sälja med. Och vi har träd och lite sådana grejer. Så det är skitbra. Då tar vi och lägger ut en sån. För att vi kunde ju tydligen inte använda hans. Man får så mycket trä av bara en stock. Det här är det som är bra med att alltid vara bredvid den här snubben. För han har oändligt med pengar. Är det jag gissar på. Så vi kan bara sälja saker till honom. Vet jag. Vi behöver inte så mycket trä heller. Så vi kan bara sälja till honom. Här har vi den. Iron axe. Let's go. Och då. Det betyder helt enkelt att vi kan sälja den gamla till honom. Varsågod. Och så har vi en ny axe. Så nu har vi uppgraderat våra tool en jävla massa. Solar still. Den där vill jag ha. Och man gör den av slime. Vi måste döda en slime. Å andra sidan, jag vet inte om det här är den ön vi faktiskt vill bygga våran bas på. Den här mainön här, den är bara en massa öar. Men jag tror att den här, alltså så fort du har lagt till mycket liksom kristaller och sånt så att allt vatten försvinner från den. Då kommer nog den här ön vara liksom, alltså bli större än det där. Den här ön känns som den är mestadels redan utanför, eller ovanför ytan. Vilket betyder att det kanske inte finns mycket att göra här. Någon gång hade jag velat testa... Och lägga bokstavligen såna här vattengrejer hela vägen till en annan ö. Så man kan gå till en annan ö. Fy fan vad coolt om det går. Jag hoppas verkligen det. Okej, så vårt mål just nu är att hitta den här på kartan. Gräva upp den. Men också skaffa vattenkristaller som inte är i träden. För obviously får man hela kristaller för man kör dem i träden. Så jag vill hitta typ en sån här. En vattenkristall liksom i världen. Och hugga sönder den. För då tror jag att vi fortfarande får crystals. Dang. Kan man smasha dem? En hammare. Hur krossar vi då det här till shards? Okej, så jag har en idé. Jag har en idé på hur man kanske krossar shards. Och den idén involverar att vi måste bygga någonting. Man måste ta och bygga en forge. Eller en refinery. Men det hade varit bra med en säng också så vi kunde få hel hälsa. Recommend giving jellies a splash. Hohoho, så de är de man dödar jellies med. Så vi kör väl de här i ordning då. Vi kör refinery först. Då ska vi se en refinery, let's go. Jag älskar att den ligger i värsta vinkeln. Och man kan koppla in en pipe till den. Let's go. Blue shards, så lätt var det. Let's go, då har vi det. Vi kan också göra yellow shards av sådana kristaller. Green shards, let's go. Om yellow tar bort vatten. Blå lägger dit vatten. Vad fan gör grön?
Men vi har blue shards nu i alla fall, vilket betyder att vi kan springa till den här igen, crafta flaskor med blue shards i. Hej. Mamma. Oh my god. Och så blev den små. Aj, aj, aj. Oh my god, vad jag dog där nästan. Okej, ta dem där. Oh, spring. Jag håller på att dö. Och vi behöver, oavsett vad vi säger nu, en säng. Garanterat behöver vi en säng. Okej, nu kan vi bygga en fin hatt. Och nu ska vi ha hälften i dehydration. Det är ju fan helt sinnessjukt, det borde vi gjort från början. En water seal hade jag velat ha. Vi har en slime. Nej, vi har två slime. Wait. Vi har tillräckligt mycket slime för att bygga den där. Vi behöver bara en pinne till typ. Vi lägger ut den här. Jag ska att allting är lite på snedden så här. En väldigt fin bas faktiskt. Jag antar att vi bara lägger i en vattenflaska och så bara fylls den. Så den kommer få vatten i sig under tiden det är dag, I guess. Jag hade velat göra en backpack. Vi kan göra en backpack! Oh my god, nästa mål är en backpack. Den här lilla hatten räddar mig från 50% dehydration. Och det är bokstavligen bara ett löv på huvudet. Då ska vi se. Kan vi bygga en backpack? Det kan vi. Let's go! Åh, gud. Nu jävlar. Okej, take all. Vi får plats med allt nu. Jävlar, ingenting behöver ligga på gatan längre. Det här, varför ligger det? Om mitt inventory är full. Fan! Okej, så om vi ska ta in... Oh, en crate. Ja, vi testar bygga en sån. Men det är exakt en sån crate han har precis bredvid här. Han har en sån där. Nu har jag också en helt alldeles egen crate. Let's go. Så jag tänkte att man behöver en säng för att sova. Men det är ju inte fallet. En säng är ju den högsta uppgraderingen av den bästa varianten av någonting man kan sova på. Det lägsta uppgraderingen för att sova, som man måste by the way bygga innan man kan bygga de andra, är en hammock. Och den kostar bokstavligen bara pinnar och gräs. Så jag har kunnat sova när som helst, hur som helst, när som helst. Till och med han har visat upp sin hammock här hela tiden. Och till och med sin water still. Fy fan. Okej, så vi lägger en liten hammock här. Ljus. Nice. Godnatt. Åh, vad härligt. Hälsan healas. Så mycket shit. Så nu är vi redo för att tackla det stora uppdraget. Och det är att samla den där grejen. Hur löser vi det här mysteriet? Jo, vi kastar en flaska här i. Såklart. Boom. Och den lyser upp sig. Oh my god. Okej. Där la vi den där. Och den riktar sig till... Till fyren. Vilket är där borta. Jag hoppas att det är den fyren. Eller jag hoppas inte. Jag tror... Nej, vänta. Den här snubben kanske har någonting att säga. Hej. Och så den här snubben är brodern till den snubben som var på första ön. Så alla de här är bröder, eller? Han där nere ser exakt ut som han är också. Han måste också vara en bror då. Vi ska bygga vår första båt! Let's go! Okej. Den här grejen summonar inte en titan just nu. Men den kommer summona en titan när vi har powerat upp den där jävla grejen där borta. Med flera sån här, I guess. Och vid det laget så kommer vi kunna summona en titan. Vi behöver flera relics för att göra det. Vi ska bygga en jävla båt. Jag gillar att bygga plankor i ugnar. Det är det bästa jag vet. Åh, jävla skit vad plankor var här. Vi kan nu bygga en boat dock. Wait, det är ju en dock. Ja, det är ju inte en båt. Det betyder ju att vi ska bygga båten från detta. Okej, hoppas det fungerar bra nu. Så traveler fungerar inte riktigt än. Vi får köra Explorer då. Vi behöver lite mer seaweed och tree sap. Och sen har vi allting. Vi kan bygga den! Oh my god, okej! Okay. Explorer model. Speed contraption, weight. Kan vi lägga på grejer här då, eller hur? Där har vi den. Vad coolt! Där har vi boat inventory, eller? Use medium boat inventory. Ja, vi har inte extremt mycket här. Okej, jag tycker att definitivt att vi bygger lite kister. Så vi börjar med pinnar och seaweed. Jag glider väl som helst. Vad kul, jag har inte tänkt på det. Okej, så vi vill uppgradera den här båten med crates. Ja, vi kan lägga den i just den slotten. Så vi har bara en slott vi kan lägga någonting i. Vi har inte använt treasure mappen än. Vi har byggt en båt, men vi har inte använt treasure mappen. Hur fan ska jag veta exakt vad det är någonstans? Åh, här! Det är ju för fan ett X här. Åh, shards!
Nice. Det är den mest värdelösa skattjakten jag någonsin gjort. Då jävlar ska vi dra ut på båten. Use the boat. Speed up your boat. Capture the wind by turning your sail. Hur turnar jag min sail? Är det åt det här hållet vi åker nu eller vad? Nu är vi uppe på land. Det här går inte så bra. Jag capturar the sail nu, men jag capturar inte det vatten. Nu! Let's go! Men det här är faktiskt slutet för det här avsnittet. Så om ni tyckte om det så glöm inte att tumma upp och skriva någonting i kommentarerna och gilla allting sådär. Glöm inte att klicka på bjällran om ni vill se mer och prenumerera såklart. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.